han att höra. Hur kommer han? Jag kommer skrika ner. En, två... Tre. Nej. Det var inte så väl. Nej. Jo, det var det. Jag var psykad ut på att hon stammar. Samma var så stark att vi blev dragd under vann. Kast var det? Stammar där borta. På den som vi var? Ja. Men gud då? Och folk, en liten jente går knappt mig. Ja. Han har gjort det, tränket sitt. Jag har tagit mig. Kul. Nu tittar han. Det är din egen spiller. Vad har du gjort? Nej, jag tar den. Fem. Okej, bestämt dig nu? Ja. 100%? Ja! Okej. Alla bakom. Det går så du gör. Jag tog fram och trä bakom. Nej, jag tog en fram och trä bakom.